Så mitt namn är Cicily och jag är kock. Alltså det är en konst. Det är något jag skapar. Jag har väldigt mycket inspiration från India, sedan jag själv är från India. Och så har jag från Thailand, för det är väldigt mycket kryddor. Tillägg till att det här med kommunikationen i köket, för oftast är det väldigt hektiskt med servitörer och kockar. Vi har en kommunikationssystem som fungerar väldigt bra. Bra samarbete mellan alla parterna som är där. Och det gör ju också att maten blir bättre och alla. Mitt namn är Cicily och jag är kock och jag är scientologist.